Paradis, paradis, paradis. Jukes. God damn. Jag suger. Vad fick slut? Oh, I'm dead. Lola. Det är inte då. Jag spelar mycket SL, det jag märker det. Jag gillar hans ultis, de är roliga, jag gillar honom. Jag play a lot of S. Kan snicka henne. Why am I so slow? Banke. Den har tänd ulti. Missar han minus så stilla. Hej, gillar hans ulti. Den är så rolig att kolla på. Oh my fucking god. Six and a half hours later. Doopy doopy doo. Vänta, jag svävar. Det är ändå rätt gott. Vill du se den bästa dansen någonsin? Damn! Sexy beast. Oh yeah. Nej, du bara skit och hjälpa djungeln. Fuck you. Sådär, jag hjälpte. Väldigt. Scumbag support. Den är ju riktigt sjukt i en stund. Okay. Så det är typ som att vi connectar och när du kastar den jag kastar min W så får du en sköld och vi blir connectade. Att allting jag gör är rätt gött faktiskt. Min ulti är att vi stick från Zed. Liv! Liv Disney! Gör en natt välkom här! Vilket jävla profil. Han bara, vi kan bara, det är viktigt med den här tonen. Det är riktigt viktigt den här tonen. Du behöver de här 100 guldet ger, eller nej? Jag är den här långsamma killen längst bak. Nej, nigga! Jag måste sticka nu. Vad the fuck? Fan, vet du hur lång tid det dödade honom? Jag sa att 3 hittade tyndra, men han hade typ 25 skott, va? Lol. Ja, men första gamet på 3 månader så var det väl helt okej. Denna dansen är ännu bättre så här, va? Oh yeah.